allihopa och välkomna till en ny video här på kanalen. Som ni såg på introt är det här en video där vi ska kolla våra Premier League-tippningar. Jag tippade i Premier League innan, så då har jag två papper. Ett papper står det där tippningen i Premier League, alltså riktiga Premier League, och en min tippning. Så häng med! Och det var ju inte bara Premier League, utan det var liksom... Ska vi kolla, är det här min eller den riktiga? Det här är min tippning. Det var liksom 20 platserna i Premier League, det var de 6 första platserna i Championship. Och den som av de 4, alltså från 3 till 6, alltså den som ska vinna, komma upp mellan dem. Sen var det Team of the Season i Premier League, och sen var det Premier Leagues bästa spelare. Förlåt för ljuset här förresten. Sen bästa... Jag tippade också på 2, att en av dem skulle vinna hålla nollor, alltså jag fick det på 2. Jag fick gissa på 2 stycken som kunde ha vunnit hålla nollor, ligan och sen assistligan 2 och skytteligan 3 stycken som jag har gjort. Så då startar vi igång. Startar igång med hålla nollor, assistliga och skytteliga. Där ja, man kunde, jag fick välja 3 som en av dem skulle kunna vinna. Jag skulle få poäng om en av dem skulle vinna skytteligan. Och den riktiga skytteligan vann ju Mohamed Salah. Och mina 3, jag trodde det var Harry Kane, Alvaro Morata och Romelu Lukaku. Så där hade jag fel. Då går vi över till assistligan. Där den som vann. Ja, jag tippade på 2 att en av dem skulle vinna. Och den som vann var Kevin De Bruyne. Och jag tippade på Christian Eriksen och Kevin De Bruyne. Så där får jag 1 poäng. Holden och Lur vann ju David De Gea, men jag tippade på antingen Courtois eller Ederson, så där har jag fortfarande 0. Sen bästa spelare trodde jag fick det på 2, jag trodde Kane eller Morata skulle bli det, men det blev Salah. Så där har jag fortfarande 1 poäng. Sen Team of the Season, 4-3-3. Ni kommer få se, eller nej, jag säger det nu istället. Då sätter vi igång. Målvakt trodde jag på Courtois, men det blev De Gea, så där har jag fortfarande 1 poäng från innan. Försvaret så blev det ju Kai Walker, Jan Vertonghen, Nicolas Otamendi och Marcos Alonso. Jag tippade på Hector Bellerin, Vincent Kompany, Erik Bailly och Danny Rose, så jag felade där också. Mittfältet blev det då Kevin De Bruyne, David Silva och Christian Eriksen. Och jag sa Christian Eriksen, Kevin De Bruyne och Paul Pogba. Så då har jag 2 rätt där, och innan hade jag 1, så just nu har jag 3 rätt i den här tippningen. Och allt de här priserna och min tippning, och det kommer ju också stå i beskrivningen. Sen anfallet kommer vi till. Anfallet blev då Harry Kane, Mohamed Salah och Sergio Aguero. Och jag sa då Alvaro Morata, Harry Kane och Romelu Lukaku. Så jag har 1 av 3, så jag får 1 poäng där också. Jag sa ju Kane. Årets coach också har vi, och det blev, tror jag, Guardiola. Eller ja. Men i alla fall, jag sa att årets coach skulle bli Pep Guardiola. Så där jag rättade fel, och ser det sen. Jag kollade upp det då, men jag tippade Pep Guardiola på det. Då går vi vidare. Då går vi vidare med Championship, och på 6:e plats, nummer 6 då, kom Derby. Derby kom till, och jag tippade faktiskt att Derby skulle komma där, så jag hade 1, 2, 3, 4. Nu har jag 5:e rätt, nummer 5. Så Derby Country, ni vet, det kan hända att det här blir 2 delar den här videon. Då går vi till next. 5:e plats, där kom Middlesbrough, och jag tippade Aston Villa. Så där är jag fel. 4:e plats kom Aston Villa, och jag tippade att det skulle vara Fulham. Så där har jag också fel. Sen på 3:e plats kom Fulham, men jag tippade Leeds skulle komma på 3:e plats, så där är jag också fel. 2:a plats kom då Cardiff, jag tippade på Sunderland.
Och de kom sist sammen. Första plats tippade jag på Cardiff och då kom Wolves. Så det är championship-tippningen. Då kommer vi till Premier League-tippningen. Och då börjar vi med den 20:e platsen. På den 20:e platsen då kom ju West Bromwich. Fast jag trodde att på den 20:e platsen skulle Brighton komma. 19:e plats kom Stoke, men jag tippade på Swansea. 18:e plats kom Swansea då, men jag tippade på Huddersfield. Från den 17:e nu till den 8:e kan jag bara säga liksom, jag kan inte säga pausa som ni var ju. 17:e kom då, yes, Southampton, men jag tippade på att det skulle bli Watford. 16:e kom Huddersfield, men jag trodde att det skulle bli Burnley. 15:e kom Brighton. Jag trodde att det skulle bli Crystal Palace. 14:e kom Watford. Jag trodde att det skulle bli då Newcastle. 13:e kom West Ham. Jag trodde att Bournemouth skulle ta den. 12:e plats kom Bournemouth. Jag trodde att West Bromwich skulle ta den platsen. 11:e plats kom Crystal Palace. Jag trodde att Stoke skulle ta den, trodde jag. 11:e plats. 10:e plats kom Newcastle. Jag trodde att Leicester skulle ta det. Så det är inte på Newcastle, jag bara, de kommer komma på en sån här 14:e plats. 9:e plats kom Leicester, jag trippade på Southampton. 8:e plats kom Everton, jag trippade på West Ham. Jag tänkte de hade Zabaleta, Chicharito och alla de där. 7:e plats kom Burnley, jag trippade på Everton. 6:e plats kom Arsenal, jag trippade på att Liverpool skulle komma 6:e plats. Och då var ju Van Dijk inte där och sen trodde jag inte att Coutinho, Mané, Salah och de där skulle få ihop det tillsammans. Sen 5:e plats kom Chelsea, jag tittade på mitt lag Tottenham. Och så en timme efter att jag la upp tippningen så får jag så här typ noise från det, vad man säger, sms från fotbollskanalen. Klart, eller officiellt, Tottenham värvar Aurier. 4:e plats, då kom ju Liverpool. Jag tippade på Arsenal där, för jag trodde att Arsenal skulle faktiskt få ihop det. Men jag kan sätta dem där. 3:e plats kom Spurs. Ja, det gjorde de. Men jag tippade på att Chelsea skulle komma 3:a. 2:a plats kom Manchester United. Och jag tippade också på att Manchester United skulle komma 2:a plats. På 1:a plats, City tippade jag och City kom 1:a. Jag var ganska säker för att City hade ju så här värsta laget, boom. Liksom målvakt, Bravo, Ederson, högerback Danilo, jag vet inte fan, Walker, sen Otamendi, Kompany, Laporte kom sen, Mangala, Stones, Delfo, Mendy, Torea, Fernandinho, Gundogan, Silva, Kevin De Bruyne. Han ukrainska vänsterbacken, jag vet inte hur man uttalar honom. Sterling och sen Bernardo Silva finns ju också. Jesus, Aguero och till och med Sané. Så City har ju, hade och har ett ganska grymt lag. Men det var min Premier League-tippning, alltså hur det kommer bli. Och mera tippningar, alltså när vi är inne i tippningar. I år kommer det då bli tippa, det kommer komma 2 videor om VM. Så här, tippa grupp A till E, tippa grupp D till H. A till D och så E till H. Men det kommer jag kanske göra en vecka innan VM börjar. Sen tippa slutspelet, det kommer bli 2 videor om det i VM. 1. En video där jag kollar slutspelet, alltså liksom som jag, enligt mina tippningar, och så ett riktiga slutspelet. Sen kommer det också komma en video om, självklart, jag har glömt att göra det, tippar mina Champions League grupper det måste jag ju också kolla upp. Men det måste också, den kommer också komma ut
Det har jag glömt att göra för fan. Sen kollar mina VM och allt det där. Kollar sen egentligen, jag ser bara vad jag tippar. Och så kollar Superettan och Allsvenskan då också. Fast sen kommer nästa säsong börjar, kommer de här tippningarna komma ut.